Hej allihopa! Välkomna till Swedish Tales. Idag ska du lära dig svenska genom en enkel men stark berättelse. Den här berättelsen handlar om en mening som förändrade en persons liv för alltid. Försök att lyssna noggrant och upprepa meningarna efter mig. Innan vi börjar, här är 3 användbara svenska ord från dagens berättelse. Tid betyder time. Lära betyder to learn. Börja betyder to start. Försök att lyssna efter dessa ord i berättelsen. Nu börjar vi. Jag heter Anna. Jag är 78 år gammal nu. När jag var ung brydde jag mig inte om mitt liv. Jag vaknade sent varje dag. Jag spelade spel i många timmar. Jag skrattade och hade roligt, men jag lärde mig ingenting nytt. Jag läste inga böcker. Jag arbetade inte. Jag tänkte inte på min framtid. Varje dag såg likadan ut. Jag slösade bort min tid. Men jag förstod det inte då. En helg kom min farbror och hälsade på mig. Han var en lugn och allvarlig man. Han satte sig bredvid mig och tittade rakt in i mina ögon. Jag log mot honom, men han log inte tillbaka. Han sa bara en mening. Slösa inte bort din tid. Sedan reste han sig och gick. Han sa inget mer. Men jag kunde inte glömma hans ord. Jag hörde dem om och om igen i mitt huvud. Som en sång som aldrig slutade. I många dagar tänkte jag på vad han hade sagt. Först tog jag det inte på allvar. Jag trodde att jag fortfarande hade mycket tid i mitt liv. Men långsamt började något inom mig förändras. Jag började se på mitt liv mer noggrant. Jag såg hur många timmar och dagar jag redan hade förlorat. Jag frågade mig själv. Vad gör jag med mitt liv? Jag hade inget svar. Jag kände mig ledsen och orolig. Jag ville förändras. Jag ville använda min tid bättre. Jag ville inte slösa bort mitt liv längre. Så jag började med små steg. Jag började vakna tidigt varje morgon. Jag läste en sida i en bok varje dag. Jag skrev mina tankar i en liten anteckningsbok. Jag tittade på videor för att lära mig nya saker. Jag frågade andra människor om råd. Jag provade olika aktiviteter. Vissa dagar var mycket svåra. Ibland ville jag sluta. Men jag kom ihåg min farbrors ord. Hans ord gav mig styrka att fortsätta. Nu är jag äldre. Jag är inte rik och jag är inte berömd. Men jag känner mig stolt över mig själv. Jag använder min tid på ett klokt sätt. Jag fortsätter att lära mig nya saker. Jag hjälper andra människor när jag kan och det gör mig glad. Allt började med en kort mening. Slösa inte bort din tid. Den meningen förändrade mitt liv och kanske kan den förändra ditt liv också. Så lyssna noggrant. Vänta inte. Var inte lat. Börja idag. I början visste jag inte hur jag skulle förändra mitt liv.
Jag var fortfarande samma lata person. Jag ville inte arbeta hårt. Men jag kom ihåg min farbrors ord igen. Så jag gjorde en enkel plan. Jag skrev 3 saker på ett papper. Vakna tidigt, läsa varje dag och skriva en idé. Det var min plan. Jag satte upp pappret på min vägg där jag kunde se det varje morgon. Det hjälpte mig att börja min dag. Att vakna tidigt var inte lätt. Den första veckan var mycket svår. Jag ville sova längre. Min säng kändes varm och bekväm. Men jag sa till mig själv nej. Jag steg upp. Jag öppnade fönstret. Jag tittade på himlen. Jag tog ett djupt andetag. Morgonluften kändes frisk och ren. Mitt sinne kändes lugnt. Långsamt började jag tycka om morgnar. De gav mig energi. De gjorde mig starkare inuti. Att läsa var också en stor förändring för mig. Innan dess tyckte jag inte om böcker. Jag trodde att böcker var tråkiga. Men jag började med mycket enkla böcker. Först en sida om dagen. Sedan 2 sidor. Sedan 5 sidor. Jag läste berättelser. Jag läste enkla fakta. Jag läste om människor som arbetade hårt och förändrade sina liv. Dessa berättelser gav mig hopp. De visade mig att små steg kan skapa en bättre framtid. Jag ville också ha den framtiden. Att skriva var den svåraste delen för mig. Jag visste inte vad jag skulle skriva. Min hand rörde sig långsamt. Mina meningar var mycket enkla. Men jag slutade inte skriva. Jag skrev en liten idé varje dag. Ibland skrev jag om mina drömmar. Ibland skrev jag om mina rädslor. Ibland skrev jag bara ett ord. Men jag skrev alltid något. Denna lilla vana hjälpte mig att förstå mig själv bättre. Den hjälpte mig att se vad jag verkligen ville ha i livet. Efter några veckor kände jag mig stolt över mig själv. Mitt liv var fortfarande enkelt, men jag gick framåt. Mina dagar var inte längre bortslösade. Jag lärde mig. Jag utvecklades. Jag kände mig inte längre vilsen. Jag hade ett mål, jag hade en plan. Och jag hade en anledning att vakna varje morgon. Allt detta började med ett ögonblick, ett kort besök och en enkel mening från min farbror. Slösa inte bort din tid. Jag började också prata mindre och lyssna mer. Tidigare ville jag alltid prata först. Jag ville att människor skulle lyssna på mig. Men nu lyssnade jag noggrant på andra. Jag lyssnade på människor med erfarenhet. Jag lyssnade på människor med bra idéer. Jag såg hur de levde sina liv. Jag såg hur hårt de arbetade. Jag lärde mig av deras berättelser. Jag förstod att kloka människor inte slösar bort tid. De ser tiden som något mycket viktigt och värdefullt. Varje minut är viktig för dem. Jag slutade också göra saker som inte var bra för mitt liv. Jag tittade mindre på TV. Jag använde min telefon mindre. Jag höll mig borta från människor som bara pratade hela dagen men aldrig arbetade.
De skrattade mycket men gjorde inget hjälpsamt. Jag ville inte bli som dem. Jag ville utvecklas. Jag ville bli en bättre person. Så jag gjorde en ny regel för mig själv. Om något inte är bra för mitt liv ska jag inte göra det. Denna enkla regel hjälpte mig att hålla fokus och använda min tid på ett bättre sätt. Snart började jag se små förändringar i mitt liv. Jag läste mer än tidigare. Jag skrev mer tydligt. Mina idéer blev lättare att förstå. Jag började lära känna mig själv bättre. Jag förstod vad jag ville i mitt liv. Jag kände mig inte lat längre. Jag kände mig starkare inuti. Min tid blev viktig för mig. Tidigare slösade jag många timmar varje dag. Men nu använde jag min tid till att göra något nyttigt. Den känslan var ny för mig och jag tyckte verkligen om den. En dag kom min farbror och hälsade på mig igen. Han tittade på mig och log mjukt. Han sa inte så mycket, men jag tror att han såg förändringen i mig. Jag berättade för honom om mina nya vanor. Jag visade honom min anteckningsbok. Han tittade på sidorna, nickade långsamt och sa: "Bra! Det ordet gjorde mig mycket glad. Jag kände att jag gick i rätt riktning. Hans korta mening hjälpte mig att hitta ett bättre sätt att leva. Så nu vill jag säga samma sak till dig. Du behöver inte göra något stort. Du behöver inte skynda dig. Du behöver bara börja. Börja med något litet. Börja idag. Lyssna på människor som ger bra råd. Bygg enkla vanor. Använd din tid för att lära dig, inte för att slösa bort den. Om du gör det kan ditt liv börja förändras precis som mitt gjorde. Vissa dagar var fortfarande svåra för mig. Ibland vaknade jag och kände mig inte stark. Jag ville inte läsa. Jag ville inte skriva. Jag kände mig trött och uttråkad. Men jag sa till mig själv: fortsätt. Jag kom ihåg min farbrors röst igen. Jag upprepade hans ord många gånger. Slösa inte bort din tid. Den meningen blev min vägledning. Den hjälpte mig att resa mig när jag ville sluta. Den hjälpte mig att försöka igen när jag gjorde misstag. Jag gjorde en lista över mina drömmar. Jag skrev 5 enkla saker som jag ville göra. Jag ville läsa klart en bok. Jag ville lära mig en ny färdighet. Jag ville tala tydligare. Jag ville hjälpa någon. Jag ville känna mig stolt över mitt arbete. Jag tittade på den här listan varje dag. Den gav mig riktning. Den gav mig en anledning att vakna tidigt och använda min tid på ett bra sätt. Senare började jag också hjälpa andra människor. Jag såg att många av dem var som jag hade varit tidigare. De kände sig vilsna. De använde inte sin tid på ett bra sätt, så jag pratade med dem. Jag delade min berättelse. Jag berättade för dem om min farbror. Jag sa samma ord till dem. Slösa inte bort din tid. Vissa människor lyssnade noggrant. Vissa människor skrattade
berättade. Men jag slutade inte dela mitt budskap. Jag visste att även en enda mening kan förändra någons tankar. Med tiden kände jag mig mer säker på mig själv. Jag började prova nya aktiviteter. Jag gick med i en kurs. Jag lärde mig från lärare. Jag träffade människor som också ville förbättra sina liv. De hjälpte mig att lära mig snabbare. Vi delade idéer med varandra. Vi studerade tillsammans. Att vara med rätt människor hjälpte mig mycket. Jag kände mig inte ensam längre. Jag kände att jag var en del av något speciellt. Nu när jag ser tillbaka på mitt liv känner jag mig mycket tacksam. Jag är tacksam för min farbror. Jag är tacksam för hans enkla ord. Jag är tacksam för att jag förändrade mitt liv. Livet är inte alltid lätt. Men när vi använder vår tid på ett bra sätt blir livet bättre. Vi blir starkare, vi blir klokare och vi känner oss mer levande inuti. Det är det jag vill att du också ska känna. Jag vill berätta något mycket viktigt för dig. Du behöver inte vara perfekt. Du behöver inte vara den bästa personen. Du behöver bara försöka. Att försöka räcker. Många människor väntar på det perfekta ögonblicket för att börja. Men det perfekta ögonblicket kommer aldrig. Det bästa ögonblicket är nu. Även om du inte känner dig redo, börja idag. Ta ett litet steg. Det steget kan skapa en stor förändring senare. När jag började min resa var jag inte smart. Jag var inte stark. Jag visste inte många saker. Men jag använde det jag hade. Min tid. Tid är gratis, men det är också det mest värdefulla vi har i livet. Du kan förlora pengar och tjäna dem igen. Men du kan inte få tillbaka din tid. När tiden är borta är den borta för alltid. Det är därför jag skyddar min tid nu. Jag låter inte människor eller onödiga saker ta den ifrån mig. Jag lärde mig också att tycka om enkla saker i livet. Jag behövde inte resa långt. Jag behövde inte dyra saker. Jag hittade glädje i att lära mig. Jag kände mig glad efter att ha läst en bra sida. Jag log efter att ha skrivit en tydlig mening. Jag kände mig stolt när jag hjälpte en vän. Dessa små saker gav mig lugn inuti. De gav mitt liv mening. De hjälpte mig att stanna på rätt väg. Vissa människor förstod mig inte. Vissa människor pratade för mycket, men jag lyssnade inte på dem. Jag visste vad jag gjorde. Jag visste vart jag var på väg. Jag ville inte ha deras liv. Jag ville ha något bättre för mig själv. Jag ville utvecklas. Så jag var tyst och fortsatte arbeta. Min tid var för viktig för onödigt prat. Nu vill jag fråga dig något viktigt. Vad gör du med din tid idag? Skapar du något nyttigt? Lär du dig något nytt? Eller går dina dagar förbi utan mening? Var ärlig mot dig själv. Ditt svar kan säga mycket om din framtid.
Om du inte tycker om ditt svar kan du förändra det. Du kan börja idag, precis som jag gjorde. Om du fortfarande är här och lyssnar på min berättelse vill jag säga tack. Det visar att du bryr dig. Det visar att du vill lära dig något bättre för ditt liv. Det är ett mycket bra tecken. Du gör redan mer än någon som aldrig försöker. Många människor väntar bara och hittar ursäkter. Men du stannade kvar. Du lyssnade. Och kanske är du också redo att förändra ditt liv. Du behöver inte gå snabbt fram. Du behöver inte göra något stort den första dagen. Du behöver bara börja. Sätt ett litet mål. Vakna tidigt. Läs en sida. Skriv en idé. Hjälp en person. Gör dessa små saker varje dag. Sluta inte. Vissa dagar kommer att kännas lätta. Vissa dagar kommer att kännas svåra. Men varje litet steg hjälper dig att gå framåt. Så börjar verklig förändring. Ibland kommer du att känna dig trött. Ibland kommer du att känna dig långsam. Det är normalt. Vila lite om du behöver det. Men ge inte upp. Ta ett djupt andetag. Titta på hur långt du redan har kommit. Tänk på dina drömmar. Tänk på den framtid du vill ha. Res dig sedan igen och gör en liten handling. Den handlingen räcker för idag. Med tiden blir många små handlingar stora framsteg. En dag kommer du att känna dig stolt över dig själv och glad över ditt arbete. Jag minns fortfarande min farbrors röst mycket tydligt. Den var lugn men stark. Han sa, slösa inte bort din tid. Förut förstod jag inte hans ord. Men nu förstår jag dem mycket väl. Hans ord var som en gåva för mig. Meningen var kort men den hade stor kraft. Den förändrade mitt liv. Den hjälpte mig att börja en ny väg. Jag hoppas att den kan hjälpa dig också. Kanske kan min röst nu påminna dig. Precis som min farbrors röst påminde mig. Så detta är mitt sista budskap till dig idag. Använd din tid klokt. Tid kan vara din bästa hjälp, men den kan också pröva dig. Slösa inte bort den. Använd den för att lära dig, växa och bli en bättre person. En dag kommer du att se tillbaka på ditt liv och le. Du kommer att tacka dig själv för att du började idag. Och kanske en dag kommer du att berätta din egen historia för någon annan som behöver hopp och mod. Precis som du gjorde idag. Nu ska vi öva lite. Vad kommer du att börja göra annorlunda från idag? Kan du skriva en enkel mening om hur du använder din tid? Försök att svara i kommentarerna med enkel svenska. Kom ihåg orden från dagens lektion. Tid betyder time. Lära betyder to learn. Börja betyder to start. Försök att använda ett av dessa ord i din mening.
Öva lite varje dag, så kommer din svenska att bli bättre steg för steg. Om du tyckte om den här lektionen, glöm inte att gilla och prenumerera för fler svenska berättelser. Vi ses i nästa video. Hej då!